gör man för att hejda döden? Fotografens hemlighet, kanal 1, måndag. Thank you.
Rolf Eriksson, 70 år gammal och 50 år som professionell musiker. Hur blev det på det här sättet? Det var så att jag hade en onkel, vad heter det, en morbror som var trumpetare. Och han tog mig till den här Louis Armstrong-konserten i Stockholm. 1933 var det. Och jag var ju bara en liten. Och jag fick gå med på den där och jag var så imponerad. Så att det där måste jag göra. Och så började det hela. Och sen så har det varit Sverige och det har varit Amerika och det har varit Tyskland och det har varit Sverige och Amerika. Hur många gånger har du emigrerat till USA? Jag har emigrerat 3 gånger. Det är 3:e gången nu. 3:e gången gällt. Rolf Eriksson kom hem efter sina senaste 4 år i Amerika. Mamma och syster tog emot. Varför har du gjort på det här sättet då, att du har återvänt till Sverige och återvänt till USA? Och jag älskar ju Sverige naturligtvis. Man har sina rötter någonstans. De finns ju här. Samtidigt som svårigheten som professionell musiker att leva i Sverige. Det känner vi alla till. Det var någon som sa att Rolf Eriksson, han spelar som han alltid har gjort, nämligen bättre än någonsin. Hur gör man för att leva på det sättet? Hur gör man för att hela tiden utvecklas musikaliskt och komma vidare? Ja, jag försöker bara... Jag har ju min egen... Jag försöker inte spela som alla andra, så jag försöker spela som mig själv bara. Jag försöker fullfölja mina egna idéer och utveckla mig själv. Men samtidigt så har man ofantlig influens från alla sidor. Inte från bara en sida utan från tusentals influenser man får. Och det bidrar ju till att man utvecklar tankegångarna och så vidare. Du lyssnar fortfarande nyfiket på unga musiker? Jag lyssnar på allt som finns. Jag lyssnar även på rapmusik. Även när Quincy Jones rappar så lyssnar på det. Du har spelat med alla utom Fred Astaire, kom vi på. Ja, häromdagen. Han spelar aldrig med. Men allting annat. Ja. Men till exempel Woody Herman, Stan Kenton, Count Basie, Duke Ellington, Charles Mingus, Charlie Parker. Ja, man kan fylla på den här listan. Ja, det är långa listor. Vad är det som har varit roligast då? Ja, det är så många saker som har varit intressanta. Det är svårt att sätta sitt finger på, men musikaliskt sett tror jag Ellington var det mest givande. Du spelade med honom i några år? Ja, det var väl 3 år först och sedan brukar jag alltid... Jag bodde ju i Tyskland, så sen när han kom till Europa så brukar jag alltid göra turnéerna fram till hans död. Och sen spelade jag också med hans son Mercer efter hans död. Det var rätt många år tillsammans egentligen. Hur var det att spela med Ellington? Vad var det som var så roligt med just det? Ja, det var intressant. Det var de var personligheter som... De var inte unga pojkar som sökte sig själva, utan det var gamla vuxna människor som hade sin egen uppfattning, sin egen stil. De var verkligen stora personligheter allesammans. Och det tillsammans bildade en enhet som var, ja, det var moget allting på något sätt. Och alla var inte några snälla pojkar heller? Det var de inte heller, men de kunde vara rätt egoistiska hade sina egna föreställningar, men de var väldigt starka personligheter. Och det är kanske det som gjorde att det blev så intressant. Thank you.
Det här med att turnera i Sverige tillsammans med Cecil Payne då, det gjorde du en gång tidigare, 1956. Ja, 1956, ja. Den gången gick det inte så bra. Ja, jag ska inte säga det. Det var nog mycket ytterligheter där som förstörde det hela på den tiden. Cecil Payne och några av de andra musikerna, de får hem helt enkelt och lämna dig kvar här. Ja, det var inte så att de var tvungna att resa, för att det kom till en punkt där det gick inte längre. Och vi var tvungna att göra ett beslut och sen blev det så. Det här är trots allt detta, alla dessa motsättningar och problem, så är det en legendarisk grupp, den här från 56. Ja, ja. Betyder väldigt mycket för jazzutvecklingen i Sverige. Och nu är ni på turné igen. Hur känns det då? Det känns underbart. Vi trivs väldigt bra tillsammans. Och det gjorde vi då också. Om man jämför musiken nu och då, det är samma låtar. Ja, det egentligen har det blivit så att vi har försökt att göra den här nostalgin. Så många människor har begärt de här låtarna som vi spelade på den tiden. Och folk vill höra det, och då har vi gjort det. Så. Ja, det är ju bra låtar, så det funkar ju. Ja, det funkar ju. Cecil Payne should be quite a celebrity in Sweden, I think, because you were one of the people who brought bebop to this country in 1948. Do you have any memories of that tour with the Dizzy Gillespie Big Band? Oh, of course. I was lucky enough for Dizzy to bring me over. And my very first trip to Sweden, to anywhere over. And I think it was a day or so before that we were in a big storm where we thought we were going to drown. And the next day, everything was so calm. And when we got to Gothenburg, they sent a small yacht, and they took us off the ship and brought us to shore. And they gave us a big party. And we had plenty of
schnapps and everybody was happy. And that was my first introduction to Sweden, and I loved this country. How did the Swedes react to that music you played? Oh my goodness, man, they reacted better than anybody we ever seen. They were very happy, there was so much joy in listening to this new music, and it made us play better. It was unbelievable that they could react so happy to hearing us play. Because this was quite a new kind of music back then. Yes, at that time it was new for me, it was new for everybody. And Dizzy and Charlie Parker, they made that music up, bebop. Then you came back to Sweden in 1956 with the Rolf Eriksson. Oh, well, I was lucky. I asked Ralph a couple of days ago, how did he come to pick me to come with him? But we were friends for many years, playing around in different places in New York. And he thought it was a good idea to get me, Duke Jordan, Arthur Taylor, Simmons. And we all played the bebop music, and it was very, we knew how to play that very well together. Yeah. You were playing in Folkparken at that time. The Volksparks, sure. Yes. Yeah. And for dancing audiences, I think. Dancing, listening, both dancing and listening. They were listening and they were dancing in the background. How did they like to dance to this music? I imagine that they were enjoying themselves. Everybody was just dancing and moving around to the beat. I imagine they just danced. The music was fast like this. They danced halftime like this. Because you can't dance too fast. And how is it to be back here with Rolf again? Oh, man, it's unbelievable. I'm very happy that the Swedish people invited me back in their country. It's a pleasure.
Tack så mycket.